kolla. Ja. Vad tror du om det här? Vi har kollat på Arctic Cat Cup i skotercross idag. Ja, fan, det här är... Det här är speciellt. Det här är jävligt annorlunda. Det är de spåsar så... Kan det bli läskigt? Kan det bli det. Vi ska ju prova Alexander Berglunds race machine. Ja, framförallt. Vi ska ju röra dem här. Vi ska försöka rejsa lite från en liten barnbana. Det här är lite folk som har mera större byxor än vi har. Ja. Vi tror att vi kan åka cross enduro och det här är något annat, det tror jag. Det är fan annat. Ja, tack. Ja, vi testar. Onödigt snabb ut. Ja, men... Var du det? Sjukt manligt att åka sån här, ja. Ja. Satan. Var du snabb? Nej, inte någonstans. Lös nu min grej. Det här vet jag inte om det är någons grej. Det är fan. Jävligt imponerad. Ja, det måste man vara. Faktiskt, vad tyckte du själv? Jag tyckte att det var jättejobbigt. Jättesvårt. Ja. Det var verkligen. Nej, det är verkligen impad att killen som har åkt idag. Ja, det får man också. Big up till allihopa och Alexander Berglund då. Helt klart. Arctic Cat. Yes. Okej, Ola. Podcastutmaningen. Två varv. Lillslingan. Ja, barnbanan. Snabbast vinner. Barnbanan. Barnbanan. Ja. Kör bara. Härifrån två varv. Tillbaka hit. Klart och betärt. Ja. Men jag får starta innan, ja, va? Dra igång han. Bra. Fusk. Ja, det är. På vinden. 37-47 på Ola. Helvacka! Vad tror du? Jag tror att det var. Nej, det tror jag inte. Jag tror att du var alldeles, alldeles för nära för att det skulle vara roligt. Du var 1,5 sekund bakom. Ja, men det är bra. Ja, det är fan bra. Tack. Grymt. Ola.